Bravo, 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 bravo! Håll för gubben, håll för Billy! Ja, det är jag! Framför! Bra, Agnes! Yes, kom igen frisen! Försvar, försvar, försvar! Det är bra Agnes, bra Desi! Bra försvar frys! Det är bra tjejer, kom igen! Försvar, varsin! Oh, den var snygg! Den var snygg! Det där var riktigt snygg! Hade den där suttit så hade vi haft dagens anfall. Dagens pass! Bra Desi! Hjälp, hjälp Desi! Bra Lara! Kom igen, försvar! Yes, visa er fäste nu! Kom igen Minia, försvar! Det är bra Laura. Det är bra Laura. Kör.
bra Billy. Där är jag. Bra Laura. På linje. Jag tror hon hade hälen på linje. Basket in under i spotten. Det är sån här. Det var jag. Ja, men exakt. Att man är känd. Det är ju dock inte fint. Bra Laura. Försvar, försvar Minia. Yes, kom igen, frysen! Yes, kör, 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 Minia! Minia, närmare, närmare! Nära. Yes, 2 poäng, Laura. Daja. Snyggt, Laura. Snygg topp, Laura! Det är bra att de är bara...
Ja, men det är bra att de blåser för såna här grejer. Så lär de sig. Förra veckan hade vi en stenhård domare. Han blåste på allt. Han fick lära sig. En till frisen. Madison, Agnes, en till. Yes, kom igen Agnes. Kolla, kolla spelare min nya. Ja, hämta, hämta. Bra, Agnes. Försvar, närmare, försvar! Yes, Desi! Bra, Desi! Thank you.